Varför det? Nej, jag gillar inte droger. Det gör mig annorlunda. Varför låtsas du? Är du rädd att de ska tycka att du är mesig? Det står här i pappren att du arbetar som personlig assistent. Det är bra jobb tycker jag. Hjälpa de som är svagare. Varför hjälpte du inte flickan? Hon behövde ingen hjälp. Hur vet du det? Hon ville det själv. Det har de två andra idioterna sagt åt dig att säga. Tror du att det är första gången jag sitter så här med en kille som du? Jag börjar bli så trött på det här. Du och dina lumparkompisar har begått en gruppvåldtäkt. Förstår du inte det? Gruppvåldtäkt är när fem invandrarkillar ger sig på en stackars svensk flicka. Har du läst det i tidningen? Det är flera. En god människa som umgås med två onda blir inte automatiskt ond, eller hur? Jens har alltid varit en ensam varg. Alla vänner är bra vänner. Jag menar, hur illa kan det bli? Hur illa kan det gå? Kommer kanske aldrig mer att se ut så. Tack vare dig. Jag rörde henne inte. Du visste att det ni gjorde var fel. Du stod och såg på. Såg på när hennes liv förstördes. Var verkligen den vänskapen värd det? Var den det? Ja. Ingen dålig grabb, det kan ju en femåring säga, men du... För mig gör det saken bara värre. Du har fått kärlek, du tar inga droger, du har inga ursäkter! Du är ensam, feg! Att du var där skulle inneburit att det här inte hade hänt! Hon var full. Hon var kåt. Trodde jag drömde när hon pratade om efterfest. Men hon verkade ändra sig på vägen. Hon blev trött. Och började nyktra till. Hon gick med Erik. Jag och Peter gick några meter bakom. Peter gav mig tips på vad jag skulle bli. Coolare. Han gör alltid det. Erik tvingade i henne något. Hon föll ihop. Och Erik la sig på henne. Jag
Jag ville gå fram och kolla, men... jag var så full. Hon var ju kåt innan. Peter var helt borta. Han fattade inte vad som hände. Tre gånger gick det folk förbi oss. Varje gång så hoppades jag ingen bryr sig om någon. Vi har 30 år och dela ut till er tre. Hur många tycker du att du förtjänar? Trettio år.